Till start. Där har bilen släppt fältet V65s tredje avdelning. Ganska jämn inledning. Nummer 2 Bubbling startar bra utifrån 3 Livy Champion. Längre ut nummer 4 Four Candy favoriten. 2 Bubbling till ledningen fram i spåren. 4 Four Candy som nu finns först i andra spår. Fortsätter framåt mot ledningen strax ur den första svängen då nummer 4 Four Candy följd av 2 Bubbling i vida spår nummer 6 The Candyman som strax landar först i andra spår i spåren hänger också nummer 8 Garzon LL ledande 4 Four Candy passerar 500 meter på 12,1 leder med 6 The Candyman utvändigt ryggledaren 2 Bubbling fortsatt i spåren 8 Garzon LL 2 utvändigt just nu nummer 3 Livy Champion bakom sig tredje utvändigt 5 Nordic Viking där bakom fjärde utvändigt för 12 Monday Morning allra sist i andra spår 7 Caddy Express invändigt har vi som tredje nummer 1 Konvalle där bakom på innerspår 10 Du kan du med 1200 meter kvar, ledande 4 Four Candy kommer för 1000 meters passeringen varvet på 13,6. Utvändigt ledaren nummer 6 The Candyman, ryggledaren 2 Bubbling, andra utvändigt 8 Garzon LL, tredje invändigt 1 Konvalle, tredje utvändigt 3 Livy Champion, fjärde invändigt 10 Du kan du med. Fjärde utvändigt för nummer 5 Nordic Viking, där bakom i andra spår 12 Monday Morning och 7 Caddy Express. Allra sist på innerspår nummer 9 Jupiter Rodney. Attacken tredje kommer nu från nummer 5 Nordic Viking. Drar med sig 12 Monday Morning och 7 Caddy Express i spåren. Samtidigt som ledande 4 Four Candy passerar 1500 meter på 14,9. Tufft tempo där framme på gång i tredje spår nu också. Nummer 8 Garzon LL samtidigt som 4 Four Candy går in i slutsvängen, har mindre än 500 meter kvar. På gång i tredje, 8 Garzon LL har med sig 5 Nordic Viking, 12 Monday Morning. Vi har dem mitt i slutsvängen, mindre än 400 meter kvar. Längdens ledning för nummer 4, Four Candy. Framåt i tredje spår, 8 Garzon LL i fjärde provar nu. Nummer 5 Nordic Viking i sjätte spår vid upploppets början, 7 Caddy Express. Men det är 4 Four Candy som rycker undan där framme. Försöker att skaka av sig. Konkurrenterna ser också ut att göra det långt ut i banan. 7 Caddy Express mellan hästar. 5 Nordic Viking. Men mot mål har vi nummer 4 Four Candy. Diskvalificerad nummer 8, Garzon LL. Resultat lopp 5, V65-3. Här segrade nummer 4 Four Candy, Jörgen Sjönnesson. Tvåa blev 5 Nordic Viking, Åke Svanstedt. Trea blev nummer 2 Bubbling, Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 4-5-2. Segrande Four Candy är uppförd av Sverre Gustafsson och KB Verkön. Ägd av Sverre Gustafsson och Tommy och Sverre Gustafsson AB Palmiva. Tränare är Kent Knutsson och i sulken satt Jörgen Sjönnesson som är på väg fram till vinnarcirkeln tillsammans med ägarrepresentanter. Vi ser även att Kent Knutsson är på väg fram. Det ska bli prisutdelning lopp 5. Varsågoda. Four Candy. Så lyder vinnaren av V653. Och det var Jörgen Sjönnesson som körde Kent Knutsson häst. Det var ett väldigt tufft första varv.
Ja, Ben kom ju upp efter 500 meter och prövade lite grann och sen ville han hålla ett rätt så tufft tempo. Så det blev ett snabbt första varv, men samtidigt så kändes han väldigt fin, min häst, och löpte på fint i det tempot. Hade du kört annorlunda om du körde Bengts häst? Nej, det vet jag inte. Det har jag ingen aning om. Det går rätt fort då? Är det en snabb bana? Ja, det är det. Absolut, det tycker jag. Men framförallt så var det nog så att den här hästen var riktigt fin idag. Hur tänkte du 500 kvar? För det var hästar i tredje spår. Du hade hästar som hade kraftigt kvar i rygg. Då måste man på något sätt välja hur du kör sista biten när du ska börja gasa ordentligt igen. Ja, men jag tyckte jag hade ett fint grepp om honom och han kändes jättestark, så det fanns egentligen ingen anledning att köra ifrån på något sätt då, även om man kanske hade kunnat. Jag tyckte hästen kändes fin. Är det en häst som alla kuskar vill köra? Det kan jag inte svara på. Men det ser ut som en sån individ som verkar tycka det är kul att tävla och gör det man begär av honom. De är väl lite roligare än de här som är heta och dumma? Ja, det är ju självklart att det är så, men samtidigt så idag så är det faktiskt väldigt få hästar som är besvärliga när de har kommit så här långt. De hästarna har blivit utsorterade på vägen. Det är klart att det finns några undantag, men de flesta hästar idag som tävlar både vill och tycker det är skojigt och är rätt så fina att ha med att göra. Och du är från Skåne, då går vi lätt över till Köpenhamn. Vem vinner Copenhagen Cup? Jag har faktiskt inte tittat jättemycket på det, om jag ska vara ärlig, så jag kan inte svara på det helt enkelt. Hej då, grattis! Tack så mycket. Jörgen Sjönesson vinner med Fancy Candy. Four Candy. Och vi kanske har en ägare eller en tränare. Eller... Här kommer en ung och vacker förmåga i sina bästa dagar upp. Gratulerar! Tackar. Ja du, hur kul var det här? Det var jätteroligt. Det är en fantastisk gäst som kan flytta på sig. Vad tänkte du när det gick så pass fort som du gjorde första varvet? Då trodde man att nu var det nog kört och när de bara går på ganska tidigt också. Vi har väl haft lite där de fått gå för tidigt att hon inte orkat riktigt ända in i mål, men idag har ju kanonform. Jobbar du liksom någonting upploppet ner eller sitter du still som en tennsoldat? Jobbar hela vägen. Hela vägen? Hela vägen. Stort grattis. Tackar. Vi applåderar för Four Candy som vinner V65-3. Segerförlering, lopp 5, V65-3. Här kommer Four Candy, tränad av Kent Knutsson och körd av Jörgen Sjönesson.